33 40 lesset hoe performance are we other we v also volumen a multiplisarea me b multiplisarea me ho dividarea me 3 ne har then pyramidal ja pyramid sarvi vi skulle säga att H betyder att vi behöver inte A, B och 3 där. Vi kan börja med 3. Vi multiplicerar båda led med 3. Ursäkta för det, någon ringde. Den här blir 1 nu, så har vi 3. V är lika med A multiplicerar med B multiplicerar med H. Jag vill inte ha AB där, så dividerar jag båda led med AB. Den här blir 1, den här blir 1. Så har vi H är lika med 3V. Jag dividerar med A multiplicerar med B, eller bara AB, det är okej. Ska vi titta på B. Vi ser B. O är lika med 2B, adderar med 2H. Omkretsen till en rektangel. Så har vi, jag vill inte ha 2B och 2. Så jag kan börja med 2B, så drar jag båda led med 2B. Så har vi den här är 0. Så har jag O, så drar jag 2B. Är lika med 2H. Dividerar vi båda led med 2. Så har jag H är lika med O, så drar jag 2B. Dividerar med 2. Eller H är lika med en halv O, så drar jag med B.